ska jag uttala det där. Shit, har en väldigt bra bajs. Han är alltid in your face. Han är det, han spelar ju så mycket, mycket bajs. Jag kommer inte ihåg vad han har haft innan helt, men... Bra Patrik! Bra! Kom igen, Vic! Kom igen, Patrik! Till 100. För det kan vi väl göra i Komein. Och det är Vic måste göra i Holland ute. Jajamän, kan vi gå med? Nästan så. Och så. Jajamän, ska vi se. Han har inte ens sparat på sin mätare för att vinna denna matchen. Ja! Bra Viktor! Han kommer igång med hans offensiv. Han gör väldigt, väldigt bra. Brukar vi ta några matcher innan man känner av om man kan använda sig av det. Och den fick jag honom för kvällscheck. Ja, sant. Kem setups, oh my goodness, oh my god, nej! Cross-up efter setup. Och slutar aldrig. Och han har mätet kvar. Och nu är det igång igen. De där fattarna brukar kalla en vattenkontrollsdirektör. Jag tycker vi såg det lite mer på Cammy idag. Jaha, oh my god. Pansarvagn. Pansarvagn, ja. Oh ja, oh ja. The tank. The tank. Match 2. Viktor hem den första. Bra fokus. Men han blir intryckt i hörnet. Det är precis han inte vill och ändå ser det. Men det är det bajset som han tar sig ut mycket fint. Nästa av den. Missbestraffningen. Och man kan inte fokus på bajset. Dubbel slag så är det inte fokus. Bra tänk. Oh my goodness. Bra. Den tar han läst. Wow, snyggt! Ja, sen. Nej. Wow, det är så. Men spelar ingen roll. Vi tar första runden igen. Långt till på min sida, så vågar en match till här och njuta av. Vi vill njuta, det är det vi vill göra. Jag tycker Kevin ska gå på lite snabbare och backa det första och göra varje runda nästan, va? Men jag tror det Vic vill göra är att lura in honom i en futsi-battle. För jag tror Vic känner att han kan out-futsi honom. Återstår att se då, om hans magkänsla är korrekt. Men nu går han in. Hur säger du när du spelar? Spelar du på magkänsla eller spelar du solid på dina sätt att träna på det hemma? När jag spelar så spelar jag på reaktioner. Reaktioner? Ja. Ingen magkänsla? What? Nej, ingen magkänsla. Min magkänsla är jävligt dålig. Där ser vi Cam på hemma den här matchen också. Och Vic har match point. Så det är rond efter rond. De har liksom varit varsin. Ja. Ska vi se om Vic kan ta det här till den tredje och avgöra matchen. Ja, vi hörde nu väl han hålla Cam i hörnet så att han syns en kick, ja. Får på sig honom i midscreen, för då är det inte bra. Oh my god. Bra, han i hörnet igen. Oh my god, mycket bra läst. Spelet är bra nu. Håll kvar han där. Nu kommer han ut igen. Nu har han inget att oroa sig för. Han redan har backat lite nu när han väl har förlorat. Life lead, ta det längst. Ta han när han hoppar. Åh! Kom igen, Patrik! Ska vi se en chicken wing? Nej, vad gör jag? Skulle du? Jag ska inte ha det här. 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 Bara sånt här. Jag skulle nästan vilja se Kenny i finalen. Men what? Why? Jag gillar Ken. Ja, okej. Jag tror Victor chokar. Synd. Ja, chokar fett mycket. Han har inga turneringsnerver. Jag vill se Dictator. Ja, förstår jag. Det är jobbigt läge. Vad var det på? Han körde ett ljud. Tror du han körde honom i finalen också? Jag tror det. Vi kan se en legendarisk bajs om en rematch. Ja. Story mode. Det ska vara kul. Det ska vara kul, ja. Bajsen är faktiskt något man också väldigt sällan ser i mellantornet, tycker jag. Han har honom där, han vill ha honom. Oh, bra anti-air! Nice. Oh my goodness! Kom, en comeback! Oh my god! Nej! Det är ju... Jag kan inte tro!
Han skulle köpa ut honom med en bit i. Det kom en uppercut. Nu kommer det fram till benet av det där. Oh my god. Lite för mycket hype här. Ja, bit kan det mer. Men det är det som är så bra med Kevin. Dålig punish. Mm. Oh my god, yes. Teleport. Ingen option så länge. I hörnet, fuck och kombo. Vad ska Bison göra i hörnet? Han vill ut härifrån och ta hem den här matchen. Han har mätare nu, han kan escape. Åh, det är bra! Han tar hem matchen. Helt otroligt. Helt otroligt. Vi hade kunnat köpa honom. Det kom en uppercut. Han hade mätare för att escape. Visst, han gör en uppercut. Händelserikernas land. Allt kan hända i Street Fighter som vi ser. Oh my god. De flesta har lett matcherna och slutar. Den andra personen vinner det vi kallar en runda. Här är nu the final mellan Chino från Göteborg och Vic från Stockholm.